så där. Går det fram hösten? Ännu närmare, så där. Okej. Ja, välkomna till det här föredraget med professor Dan Larhammar om kön och genus. Det är det första av höstens vetenskapsföreläsningar som sker i samarbete mellan ABF, Föreningen Vetenskap och Folkbildning och Humanisterna. I oktober kommer Jessica Abbott och pratar om hur ens gener påverkar ens liv. Och i november kommer Björn Olsson och berätta om smittosamma sjukdomar. Det här är en vetenskapsserie har vi haft nu sedan ett år, par år tillbaka i samarbete med ABF. Jag heter Kjell Strömberg och representerar Föreningen Vetenskap och Folkbildning, lokalavdelningen här i Örebro. Föreningen är rikstäckande och har funnits i snart 40 år. Vi ger ut en tidning som heter Folkvett. Och ni som inte känner till den så finns det där vid bordet här vid ingången exemplar att ta. Och under den här vetenskapsserien så delar vi även ut boken Fakta eller Fantasier, så det finns ett antal ex. Så att har ni inte läst dem så får ni ta den och gå ut. Det finns även en litteraturlista, lästips om böcker. Några av böckerna är skrivna av författare som, eller av föredragshållare som har haft föredrag här tidigare i tidigare vetenskapsserier. Den lokala avdelningen, vi har haft verksamhet här i sen 2006 med så här föredrag liknande det här. Och då kommer jag in på Dan Larhammar som är den föredragshållare som vi oftast har anlitat. Det är väl fjärde eller femte gången du är i Närke, för vi räknar med Kumla också Dan har varit. Dan Larhammar har flera av oss kanske stött på i olika sammanhang. Han är ju verksam i Uppsala universitet. Han har varit styrelseledamot i Riksföreningen Vetenskap och Folkbildning och även ordförande under flera år. Och deltar i debatten ofta kring alternativ medicin. Men även pseudovetenskap överhuvudtaget. Nu blev det lite ändrade förhållanden här idag. Det var meningen att han egentligen skulle vara här. Men han kommer att vara med i sända från Uppsala till oss här i publiken i ABF. Men även de som tittar via YouTube. Och det kommer att finnas möjlighet till frågor till honom. Dels här i publiken, men även via live-chat. Ja, Dan. I övrigt tänker jag får du väl presentera dig själv. Så varsågod. Tack så mycket, Kjell. Jag skulle höra först att mitt ljud går fram. Kan någon ge ett tecken? Hörs jag? Ja, du går fram alldeles utmärkt. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket för inbjudan och tack för presentationen, Kjell. Det är förstås tråkigt att jag inte kan vara på plats i Örebro ikväll, men det är så här att min hustru och jag av hälsoskäl måste tillämpa största möjliga fysiska isolering. Så att det begränsar förstås möjligheterna. Men vi får vara tacksamma att de digitala möjligheterna är så pass bra nu. Nästan all undervisning vi har här på Uppsala universitet sker nu digitalt via de här funktionerna. Det är särskilt tråkigt förstås att inte kunna åka till Örebro eftersom jag har bott där i flera omgångar och ursprunglar egentligen från Grythyttan lång tid tillbaka. Nåväl, rubriken här i kön och genus har sedan ett frågetecken efter vad är biologi och vad är socialt betingat. Och det är inte så lätt att svara på, alltså proportionerna mellan dessa båda typer av inflytanden. Den andra frågan under rubriken, finns det statistiskt säkerställda skillnader mellan könen när det gäller hjärnans funktioner?
Den är lite lättare att besvara åtminstone ibland, och vi kommer att se lite olika svar på det beroende på vad det gäller. Exempel på vanliga frågor som ställs är till exempel de här. Har kvinnor bättre simultankapacitet? Det sägs ju ofta. Är män bättre på matematik? Det har ju varit så historiskt, men är det så idag? Har kvinnor bättre språkliga förmågor? Pratar kvinnor mer än män? Och har män bättre lokalsinne eller spatial förmåga, tredimensionell känsla och sådant? Och allt det här har undersökts mer eller mindre, så vi ska titta på några av de studierna här. Nu är det ju så att frågor i det här området kan upplevas som lite besvärliga, ett känsligt ämne. Så det gäller att navigera försiktigt här. Det här innebär ju också att alla studier som presenteras och alla slutsatser som författarna drar ifrågasätts. Och det kan bli livliga diskussioner på internet. Och jag ska presentera lite länkar till sådana ämnen som har varit särskilt debatterade de senaste åren för den som vill fördjupa sig ytterligare i det. För inte alltid slutsatserna är så säkra, utan de tål verkligen att granskas. Vad värre är kanske det att vissa resultat till och med förnekas eller förbigås med tystnad för att de upplevs som obehagliga på ett eller annat sätt eller passar inte in i de paradigmer som finns. Vi ska väl se något exempel på det också, tror jag här. Så jag tänkte ungefär det här upplägget att vi ska titta på ett antal olika studier av könsskillnader, och det är många olika förmågor vi ska titta på. Färdigheter, beteenden och även attityder. Sen tänkte jag säga något lite om hur könsskillnaderna yttrar sig i det evolutionära perspektivet. Hur är könsskillnaderna hos oss människor anatomiskt i jämförelse med våra närmaste släktingar bland människoaporna? Och sedan något som jag tycker är väldigt spännande, nämligen hur homosexualitet har förts vidare i evolutionen. Och det finns en del studier nu som kan ge vissa ledtrådar, även om de bara kan bidra till att förklara en liten del av homosexualitet. Det här är ju som sagt känsliga frågor, och många gånger så stöter man då på en tveksamhet. Varför ska vi överhuvudtaget gräva i det här? Vad är vinsten med att försöka ta reda på om det finns eller inte finns könsskillnader? Ja, ett starkt skäl tycker jag är att många har väldigt bestämda uppfattningar om detta. Antingen att det finns eller att det inte finns skillnader mellan män och kvinnor i olika sammanhang. Utifrån det finns motsatta uppfattningar så kan ju inte alla ha rätt. Några måste ha fel. Och då är det ju värdefullt att ta reda på vilka som möjligen stämmer och vilka som inte stämmer, så att vi inte tvingas dras med förutfattade meningar och myter. Och jag vill gärna börja på en gång med att säga vad huvudbudskapet är här. Och det första är att det som vi pratar om i sådana här studier, det är oftast genomsnittliga värden för många individer. Det innebär att det finns alltid en variation, en spridning inom respektive grupp, i de här fallen då respektive kön. Och så det är alltid viktigt att vara medveten om att den här spridningen finns. Så alla ligger ju inte exakt på genomsnittet, utan vi har en hel del variation. Och den här variationen inom det ena eller andra könet kan i många av de här studierna vara väldigt stor i förhållande till den genomsnittliga skillnaden mellan könen. Så även om den är statistiskt signifikant, så kanske den inte är så jätteintressant egentligen i förhållande till den stora variation som finns inom respektive kön. Och det där framgår inte alltid så tydligt i sådana här studier, utan det som rapporteras är de här genomsnittsskillnaderna. Det som alltid är spännande som forskare och ta del av sådana här studier, det är ju när man får reda på att ibland så var det inga skillnader, fast det var en allmän uppfattning om att det fanns skillnader. Och likaså det omvända, ibland så hittar man skillnader där ingen var riktigt beredd på att det fanns några.
det är alltid de överraskande slutsatserna som är de roligaste. Ja, innan vi går vidare så ska jag kanske säga några ord om varför jag blev intresserad av det här. Min bakgrund är ju som neurobiolog och endokrinolog, alltså hjärnforskare och hormonforskare. Nu är min egen forskning på cellnivå i första hand, men jag har ju förstås undervisat om detta även upp på beteendenivåer och följer litteraturen där med stort intresse. Och mitt intresse väcktes, kan man säga, för drygt 20 år sedan när det var ganska intensiv debatt i samhället mellan genusvetare och biologer. Och det fanns väldigt skarpa skiljelinjer mellan dem där, och jag undrade hur det kunde vara så. Det är ju, jag tycker att det är väldigt svårt att dra en tydlig gräns, och vi ska återkomma till det alldeles strax. Sedan hur det nu kom sig så var jag med i en arbetsgrupp här på Uppsala universitet som utredde kvinnoforskningen som bedrevs här av flera olika konstellationer av forskare. Och den här utredningen utmynnade i att det startade ett centrum för, inte kvinnoforskning, utan ett centrum för genusvetenskap. Och sedan så satt jag med i styrelsen som den medicinska fakultetens representant i Centrum för genusvetenskap under ett antal år. Lite senare så startade jag här på läkarprogrammet i Uppsala en enveckas kurs om kön och genus i relation till just neurobiologi och endokrinologi. Och tillsammans med professor Inger Sundström Porma, som är professor i gynekologi och obstetrik på institutionen för kvinnors och barns hälsa, så la vi upp ett program där för att väcka intresse hos läkarstudenterna och ta med just beteendeaspekterna och hur de regleras hormonellt och neurobiologiskt och hur det möjligen kan påverka beteenden och interaktioner mellan människor. Och ytterst om det där har någon relevans för yrkesroller för blivande läkare. Och det är ju förstås så att deras utbildning innehåller mycket, många moment om hur man bemöter patienter av olika slag. Vi tar upp sånt som skillnader i intressen mellan studenter för att välja olika specialiteter inom läkaryrket. För det finns väldigt tydliga könsskillnader i val av specialiteter. Jag har gett den här kursen vid ett 15-tal tillfällen, men jag har nyligen lämnat över den till en kollega. Men jag undervisar fortfarande något på den kursen. Ja, innan vi går vidare så ska jag säga att jag tänkte jag kör till 7:15, så tar vi väl en kort bensträckare då, och sen fortsätter jag till framåt 7:45, och sen tänkte jag vi kan lämna sista stunden för frågor och kommentarer och diskussion. Jag ska också säga att en hel del av mina bilder har engelsk text, och det är för att många av studierna har publicerats i engelskspråkiga tidskrifter, naturligtvis det stora forskningsspråket. Det var lite svårt att översätta en del av dem, och jag har inte hunnit med riktigt alla. Men jag hoppas att det ska framgå ändå. Och PDF för föreläsningen är ju tillgänglig. Och om ni vill ha ytterligare information eller artiklar så är ni välkomna att skicka e-post till mig, så ska jag försöka besvara. Min e-postadress fanns på första bilden som ni kanske såg. Nåväl, då kör vi då. Och här är en förlängning av huvudbudskapet som illustrerar just det som jag nämnde. Och det här tycker jag är så väldigt viktigt att hela tiden ha i minnet, att det finns alltid en variation, en normalfördelning, en spridning inom de olika grupper vi tittar på, i det här fallet män och kvinnor. Och många gånger så är det alltså en väldigt stor överlapp mellan de här grupperna när det gäller de parametrar som man mäter. Och här har vi då normalfördelningskurvorna för ett stort antal försökspersoner som undersöktes med avseende på graden av självkänsla. Där finns det kanske en föreställning om att män har mycket högre grad av självkänsla än kvinnor. Nu beror ju det här förstås på situationerna. Men i grova drag så har det kanske funnits en sån uppfattning. Men det som den här studien visade för 20 år sedan, det var att det är en hel del överlapp mellan de två
populationerna, om vi säger så, män och kvinnor. Så att det är i själva verket en mycket liten skillnad i genomsnitten för de två grupperna. Och den är ju då i och för sig signifikant, den skillnaden. Men de allra flesta män och kvinnor hamnar då i det här området som täcks av båda kurvorna. Det vill säga, det går inte att säga på en person som ligger i det här intervallet om det är en man eller en kvinna. Sannolikheten för det är ungefär lika stor. Och skillnaden är så pass liten så man kan ju undra om det här har någon praktisk betydelse. Hur som helst så ledde detta till då att en forskare som observerade detta och förundrades över det lanserade det som döptes till The Gender Similarities hypotes. Det är Janet Shibley Hyde som har skrivit en hel del om detta och har studerat flera olika egenskaper inklusive matematisk förmåga. Och många gånger kanske det är så att vi ska notera snarare hur lika könen är i många avseenden snarare än att det kanske finns vissa skillnader i prestationer och förmågor. Vi ska väl också ägna ett ögonblick åt definitionerna av kön och genus. De flesta har väl en spontan känsla för skillnaden. Men det är inte alldeles solklart alla gånger. Det finns visst överlapp mellan de här termerna och de har förändrats en del under de här decennierna sedan vi började använda genusbegreppet. Och dessutom så finns det, kan man notera, vissa skillnader i språkbruket mellan svenska och engelska. Och mellan forskningsfält dessutom. Så att om man ska diskutera det där så är det ju oftast bra att börja med att definiera lite tydligare vad man menar. Och slår vi upp det i Wikipedia så blir det den här definitionen på genus. Socialt kön. Ett begrepp som används för att urskilja vad som formar kvinnors och mäns sociala beteenden. Men kan man skilja sociala beteenden från biologiska? De hänger ju ihop i många sammanhang, mer eller mindre i alla fall. Så jag tycker att det är väldigt svårt att skilja tydligt på dem. Utan det som kanske är intressantare att undersöka det är ju att se i vilken mån de här överlappar med varandra och hur det sociala och biologiska samspelar eller i någon mån motverkar varandra. Jag gjorde för många år sedan här en sökning i litteraturdatabasen bara för att illustrera här hur ordet genus eller på engelska gender får man väl säga nästan missbrukas. Jag gjorde en sökning på ordet råtta och ordet genus, rat och gender, för att se om djurforskare, råttforskare också använder det här begreppet, och det gör de minsann. Man kan få flera tusen träffar i litteraturdatabasen på gender, könsroll eller genusaspekten. Man kan förstås undra om det går att tala om det när det gäller djur. Här har man då undersökt hur ålder och genus, könsroll, har betydelse för återhämtning efter hjärnblödning i råttor. Och det är den ena studien efter den andra. Det finns massor med exempel på det här. Och det har diskuterats också, det kom en artikel alldeles nyligen som väldigt tydligt deklarerar att det går inte att prata om könsroll i den här genusaspekten när det gäller djur. Utan ordet man ska använda på engelska då, det är ju ordet för kön och det heter sex. Så jag skulle väl tro att många amerikanska författare i synnerhet är så pryda av sig så de törs inte använda ordet sex. Fast det är det de menar, kön. Utan det är liksom en förskönande omskrivning här av blyghet som bidrar till den här förvirringen i terminologi. Ja, sen har vi andra aspekter på det här som jag ska beröra lite grann. Alltså könsidentitet, vilket kön man uppfattar att man tillhör. Alltså det sexuella könet. Och vilken partnerpreferens man har. Homosexualitet och heterosexualitet. Och jag nämner detta redan nu för att säga att mycket av den forskning som jag kommer att beskriva strax här nu, den är då den binära forskningen på män, heterosexuella män och heterosexuella kvinnor. Alltså de stereotypa könsrollerna skulle många säga. Och det skulle förstås vara intressant att veta hur förmågor och
andra egenskaper förhåller sig på personer som inte sorteras in så tydligt i det här binära konceptet. Men det har inte gjorts så mycket sådan forskning när det gäller färdigheter och förmågor. Och man kan ju undra vad det beror på, men det kan ju också vara känsligt att göra forskning på minoritetsgrupper i samhället. Så man måste också ha respekt för att vi kanske inte kan få fram så mycket information om det av etiska skäl. Ja, låt mig börja då med att kasta in en brandfackla redan från början här. Det finns ju i samhället en utbredd uppfattning om att kvinnor har högre simultankapacitet än män. Och det här beskrivs av vissa föreläsare då, som att kvinnor har bredband, men män kan bara agera på en kanal i taget. Liksom. Och en kollega till mig som har föreläst om detta i olika sammanhang brukar visa då den här bilden. Att för män så är det en väldigt enkel manövreringspanel, det är på eller av, medan kvinnor kan ratta många olika funktioner samtidigt. Och det brukar alltid bli applåder och jubel i publiken, för många tycker sig känna igen sig i den här beskrivningen av de båda könen. Men en fråga vi måste ställa då, vad finns det för vetenskapliga belägg för att det förhåller sig på det sättet? Vi ska återkomma till det så småningom, så får vi se vad forskningen säger. Men det är otvivelaktigt så att det finns uppenbara skillnader i vissa saker när det gäller män och kvinnor. Och vi ser det inte minst när det gäller sjukdomspanoramat. Vissa saker är väldigt uppenbara. Här till vänster ser vi då det som dominerar på män. Till exempel testikelcancer, då, det är 100% män. Och här överst på kvinnosidan så har vi äggstockscancer. Och där är det också 100% kvinnor förstås. Men bara vi går ner ett pinnhål på stegen här till bröstcancer så är det inte lika tydligt längre. Ungefär 1% av alla bröstcancerfall drabbar män. Män har också bröstkörtlar fast de inte aktiveras. Men de finns där och kan utveckla cancer. Ja, och sen har vi då liksom hela skalan här med fördelning mellan män och kvinnor. ADHD är betydligt vanligare på män. Osteoporos på kvinnor och så vidare och så vidare. Och det här har ju förstås vissa biologiska skillnader, men kanske i någon mån också sociala skillnader. Men det som är viktigt att tänka på det är också att den här fördelningen kan i någon mån bero på över- eller underdiagnostik, beroende på att de olika sjukdomarna kanske har olika symptom, beroende på om det är en man eller kvinna som har drabbats av det. Och det här gör det ju förstås svårare att ställa diagnostik, och det är också någonting man måste tänka på när man behandlar sjukdomar. Så vartefter diagnosmetoderna förbättras över tid så kan den här fördelningen förskjutas i någon mån. När det gäller hjärnan då, om vi fokuserar på den, så ser vi att psykiska sjukdomar som helhet har en väldigt jämn fördelning mellan män och kvinnor. Det är nästan 50-50. Men för enstaka sjukdomar så är det stora skillnader. Drogmissbruk, som ju handlar om hjärnans funktioner, har en klar manlig dominans. Men där finns ju också sociala faktorer som bidrar väldigt mycket till den fördelningen. Men, och särskilt unga män kanske lever ett helt annat liv. Men den här könsskillnaden har ju jämnat ut sig med åren. Vilket på ett sätt är sorgligt eftersom fler kvinnor hamnar i drogmissbruk. Ja, vi behöver inte titta på alla, men vi ser här depressioner enligt den här statistiken. I den bredare gruppen affektiva sjukdomar så är det vanliga bland kvinnor. Personlighetsstörningar likaså. Där ingår antisociala personlighetsvarianter, borderline, fobier, tvångssyndrom och annat. Sjukdomar som debuterar i barndomen är vanligare på pojkar än kvinnor. Och det gäller i synnerhet då beteendestörningarna som ADHD, som ju också har en annan symptombild många gånger på pojkar än på flickor. Vilket kanske har gjort det svårare att upptäcka på flickor. Så att det här är någonting som man börjar bli vaksam på. Den mest extrema av de som finns med här är ätstörningar, där 93% är flickor eller kvinnor. Så att det är väl i högsta grad troligt att det
finns en hel del biologi i det här. Det vore ju ganska konstigt om det inte funnits någon biologi i det, kan man säga. En annan upptäckt man gjorde som inte var lika uppenbar, utan det här är en av de intressanta överraskningarna, det är när det de här insomningsmedlen, lite mildare sömnmedel som används ganska mycket. De går ju under flera olika varunamn, Stilnoct och Solpidem och några till. Där visade det sig att nedbrytningshastigheten här på x-axeln är högre hos män, den blå puckeln i genomsnitt, än hos kvinnor. De bryter alltså ner det här läkemedlet långsammare, vilket innebär att effekten kan kvarstå på morgonen efter att man har tagit den här insomningstabletten. Och det innebär att om man då tittar på förmågan att köra bil i tester, så har kvinnor en något sämre förmåga. De har långsammare reaktionsförmåga dagen efter att ha tagit tabletter, medan männen då kan reagera lite snabbare. Har en mindre försämring av körförmågan. Och det här är ju någonting viktigt att informera kvinnor om som tar den här typen av läkemedel. Och därför är det ju viktigt att man, när man studerar sådana här saker, också gör skillnad på män och kvinnor. För det kan dyka upp intressanta saker. Även läkemedel mot depression, sådana här SSRI-preparat, serotoninstimulerande läkemedel, har en könsskillnad, i alla fall vissa av dem, som också kan vara värdefull att beakta. Men annars så är det kanske en helt annan typ av studier som har väckt mycket uppmärksamhet i samhällsdebatten när det gäller könsskillnader. Och här är en klassisk studie som väckte stark och välförtjänt uppmärksamhet. Det var Agnes Wold och Kristin Wennerås i Göteborg som undersökte hur det dåtida medicinska forskningsrådet hade bedömt ansökningar om forskningsanslag från män och kvinnor. Och det visade sig då att kvinnor som hade väldigt höga poäng i rent faktiska meriter, icke desto mindre fick en mycket lägre rankning än män med samma meritering. Männen bedömdes alltså som mer kompetenta på IAXen här för samma grad av meritering. Och så var det för alla meriteringsintervallen hela vägen. De räknade ut att för att en kvinna ska bedömas lika kompetent som en man, så skulle hon ha producerat 2,5 gånger så mycket resultat i forskningen. Och det här väckte naturligtvis enorm uppståndelse. Så på ganska kort tid så hade forskningsrådet rättat till den här skevheten. Och sen bevakas den här kontinuerligt. Och många andra länder införde också bevakning på det här. Så att man håller sig så korrekt i meritbedömningen som någonsin är möjligt. Jag ska säga också att ni kanske hörde berättelsen om när Agnes och Kristin gjorde den här studien. Agnes Wold berättade om det i sitt sommarprogram här om året. Och jag tror det programmet är tillgängligt fortfarande, och lyssna gärna på det. För hon beskriver skrämmande motstånd från de som hade den här dokumentationen. De ville inte tydligen att de här forskarna skulle få ta del av underlaget som avslöjade den här skevheten. Så de fick verkligen kämpa för det. Och mötte en hel del motstånd efter att de hade gjort sitt avslöjande också. Ja, så jag tror faktiskt vi hoppar över den här lilla studien. Den är komplicerad att berätta, så att vi går direkt på den här. Nu behöver det inte vara så komplicerade saker som meritering som man gör olika bedömningar av utifrån förutfattade meningar. Utan det kan vara någonting så enkelt och konkret som en persons längd. Och det är en studie som gjordes för, det är nu 30 år sedan, där de hade kvinnor av olika längd och män av olika längd. Men de hade alltid parat ihop dem så att på en bild som betraktaren skulle bedöma så var det en man och en kvinna som var lika långa. Och de bytte positioner här. Och det visade sig då att när betraktaren uppmanades att bedöma längden på kvinnan, så bedömdes hon alltid vara kortare än mannen, fast man hade samma
referensobjekt runt omkring som skulle kunna användas som måttstockar. Men man bedömde alltså kvinnorna konsekvent som kortare än männen, trots att de var lika långa. Och det här är ju då en fördom, kan man säga, men i och för sig i det här fallet ganska välgrundad på ett sätt, för att kvinnor är ju i genomsnitt något kortare än män. I genomsnitt så skiljer det väl för hela befolkningen ungefär 13 centimeter i medellängd mellan män och kvinnor. Så det finns alltså en faktisk grund. Men i det enskilda fallet kan man alltså göra en felbedömning om man tittar på en individ och utgår från det här genomsnittet. Men vi vill ju inte gärna tro om oss själva att vi gör såna här enkla misstag. Och om man gör en sån här felbedömning på någonting så enkelt och tydligt som längd, hur svårt ska det då inte vara att undvika det när vi pratar om mer komplicerade egenskaper och förmågor som ska bedömas. Det här ledde till rubriken för en artikel i New York Times i den här vevan, när det kom en annan studie. Han skrev så här: I'm okay, you're biased. Alltså vi tror om oss själva att vi gör korrekta bedömningar, men vi tycker att alla andra har förutfattade meningar. Och en studie som visade det här väldigt tydligt, den publicerades 2001 och den handlade om läkare på ett universitetssjukhus. Och man lät dem träffa läkemedelskonsulenter, hette det väl på den tiden, representanter från läkemedelsbolag som kom och berättade om sina läkemedel och ville förstås då att läkarna skulle förskriva de här preparaten till patienterna. Det var över 100 läkare som intervjuades i den här studien. Och så undrade man då om de lät sig påverkas av den här typen av information eller marknadsföring, kan man väl säga. Och hur de trodde att kollegorna möjligen påverkades. Och utfallet är det här. Man gav dem tre olika svarsalternativ och ett svarsalternativ var att de inte blev påverkade alls. Och 61% av läkarna, klart fler än hälften, ansåg att de minsann inte blev påverkade alls av den här typen av information eller reklam. Då frågar man dem, tror du att dina kollegor är opåverkade också? Nej, det trodde man minsann inte. Det var bara 16% som trodde att kollegorna var opåverkade. Så vi har väldigt höga tankar om oss själva, men när det gäller andra så inser vi att det finns bias och förutfattade meningar. Och det här kan förstås ha väldigt långtgående konsekvenser. Det här är en studie som har blivit mycket omtalad, publicerad i den amerikanska vetenskapsakademins tidskrift PNAS 2012. Där man skickade ut ansökningar för anställning till universitet. Och det var personer då som var fast anställda i fakulteten, seniora personer som skulle bedöma ansökningarna. Och det var då samma ansökan man skickade till allihopa, men ibland hade man ett kvinnonamn och ibland ett mansnamn på ansökan. Men själva ansökans innehåll var exakt detsamma. Men man fann att det var en statistiskt säkerställd skillnad i hur ansökningarna bedömdes beroende på om det var ett mansnamn eller ett kvinnonamn som stod där. Diagrammen visar att om det var ett mansnamn så bedömde man den sökande som mer kompetent än om det var ett kvinnonamn. Personen var mer anställningsbar. Men trots att personen, alltså att männen bedömdes som mer anställningsbara, så var det icke desto mindre så att man erbjöd dem mera handledning eller mentorskap än kvinnorna. Och dessutom så erbjöds männen högre lön, $30,000 per år, medan kvinnorna bara fick $26,500 per år. Och detta gällde då oavsett om den som bedömde ansökan var man eller kvinna. Det finns andra undersökningar som tyder på samma sak. Det finns också de som tyder på det motsatta, men den mest omtalade studien som fann det motsatta har också blivit hårt kritiserad. Frågan är ju om det är så här i Sverige också. Och det vet vi inte, för just den här typen av undersökningar har inte gjorts. Så man kan också undra om det här förbättras över tid, nu när alla blir mer medvetna om det. Det finns också studier som tyder på att det här slår igenom hårdare
när det är personer som är unga som söker jobben. För de har ju mindre i sin meritportfölj att komma med. Så det finns inte så mycket att gå på. Och då slår förutfattade meningar kring könet igenom mera. För mer avancerade sökande, för mer avancerade tjänster, då finns det ju mycket mer meriter i ansökan att bedöma. Och då blir inte den här könsskevheten lika uppenbar. En annan typ av effekt som skiljer mellan könen, det är förväntan, alltså egen förväntan enligt stereotyper. Och här har man gjort olika typer av tester. Just detta handlar om hur man klarar av ett matematiktest. Beroende på om försökspersonerna här har fått veta att män brukar prestera bättre än kvinnor. Eller om man fått reda på att här presterar män och kvinnor lika bra. Till vänster ser vi utfallet om deltagarna har fått veta att det är en könsskillnad. Ja, då blir det så också. Kvinnorna presterar klart sämre och männen presterar bättre än om de har fått reda på att det inte är någon könsskillnad. Det blir alltså en självuppfyllande profetia. Resultaten blir som förväntat beroende på att försökspersonerna uppför sig därefter också. Och det är heller inte bara könsskillnader. Det här finns också observerat och beskrivet när det gäller etniska skillnader. Ja, ska vi återvända till det här då med multitasking eller simultankapacitet som vi säger på svenska. Det har nu kommit några studier som har undersökt det här. Den här studien kom i fjol och ni ser här att författarna drar slutsatsen att de kan inte bekräfta den spridda uppfattningen att kvinnor är bättre på simultankapacitet än män. Och det gällde då oberoende om det var att byta från en uppgift till en annan fram och tillbaka eller om det gällde att sköta flera saker parallellt samtidigt, concurrent multitasking. Oavsett vilket så fann man ingen könsskillnad. Det är inte signifikanta skillnader mellan män och kvinnor. Så i det här fallet så verkar det inte finnas och det är ett par andra studier som pekar i samma riktning. Så att det är nog så vitt vi kan säga nu är mycket en myt att det skulle vara en tydlig skillnad i simultankapacitet. Så hur kommer det då sig att så många uppfattar det på det sättet? Ja, det som har föreslagits då i flera kommentarer kring det här, det är att man får den uppfattningen därför att kvinnor gör helt enkelt fler saker. Och det är ofta då hemsituationer man tänker sig. Och det finns ju statistik som visar att kvinnor sköter i genomsnitt fler uppgifter i hemmet. Håller reda på barnens skolgång och vad de ska ha med sig till skolan. Och en hel del av basfunktionerna i hemmet. De gör fler saker. Men alltså inte nödvändigtvis så att de gör fler saker parallellt bättre än män. Om nu männen skulle kunna tänka sig att göra det här. En fråga som har varit intensivt ställd i massor med år, det är om det finns skillnader i hjärnans funktioner. Och de som brukar föras fram då, där det finns mycket underlag som tyder på att det finns skillnader, det är då framförallt de här klassiska. Kvinnor har bättre på verbalt flyt, till exempel att räkna upp ord av en viss kategori eller ord som börjar på en viss bokstav. Kvinnor gör det snabbare än män. Kvinnor är bättre på att känna igen särskilt ansikten men även andra typer av objekt visuellt. Kvinnor är bättre på vissa matematiska operationer, aritmetiska beräkningar. Och finmotorik, det utgår ju från hjärnan men det handlar ju mycket om fingrarnas precision också. Män å andra sidan har i många studier visat sig ha bättre spatiala förmågor. Både navigera efter kartor och att orientera sig tredimensionellt, vika objekt, känna igen objekt i tre dimensioner. Och andra typer av matematiska resonemang än de aritmetiska. Men när man börjar peta i detaljen här så blir det svårare och svårare liksom att dissektera fram en tydlig könsskillnad.
Även till exempel när det gäller spatiala förmågor. Till och med när det gäller inlärning, alltså hur man förbättrar sin spatiala förmåga, så kan det i vissa försökssituationer vara svårt att se en könsskillnad. Så att man ska akta sig för att generalisera allt för mycket. Det beror på hur man bryter ner det här i delfunktioner. Annars så är ju det här det klassiska då, att man ska försöka lista ut vilka två av de här som har samma konfiguration genom att mentalt vrida och vända på dem. Ni har säkert gjort sådana här övningar om ni har deltagit i färdighetstester eller IQ-tester i något sammanhang. För kvinnor så är det då alltså att observera detaljer, sådana här typiska fel, se om objekt har ändrats, om objekt har försvunnit eller tillkommit i en panel här. Det verbala flytet, finmotoriken och viss matematik. Där har vi en kvinnodominans på så sätt att genomsnittet är lite bättre. Men matematisk förmåga som helhet, när man nu har följt det under många år i amerikanska skolor, så visar det sig att över alla åldersklasserna så är skillnaden icke-signifikant numera. Det går inte att hitta någon statistiskt säker skillnad. Å andra sidan så är det ju fortfarande så att av de som studerar matematik så finns det, i alla fall på de högre nivåerna, så är det en mansdominans. Man har då försökt hävda från vissa håll att av de här exceptionella matematiska förmågorna så har vi ändå en mansdominans. Och den var väldigt tydlig för 40 år sedan. Då gick det 13 killar på varje kvinna som var på den här riktigt avancerade nivån, alltså 0,01% toppen. Men när det här skrevs, det var 2007, då hade det förändrats så att det var bara 3 unga män på varje ung kvinna här. Och man undrar ju förstås om det här kommer att jämna ut sig helt och hållet så småningom. Vi får väl se. Även när vi tittar på PISA-statistiken för många olika länder så är det ju påfallande hur pass lika pojkar och flickor är i matematisk förmåga. Och ibland så är det ju så att flickorna är bättre än pojkarna. Man har också jämfört matematisk förmåga och språklig förmåga i olika länder och sett då att när det gäller matematisk förmåga, så som är de gula staplarna här, så är det så att pojkarna är bättre i nästan alla länder. Det är bara Island i den här statistiken där flickorna är bättre. Men när det gäller läsning, då är flickorna, de grå staplarna, bättre i alla länder. Man har förstås undrat vad det kan bero på. Och det har kommit några studier som tyder på att det här korrelerar med graden av emancipation och graden av jämställdhet i de olika samhällena. Så ju mer jämställt ett samhälle är, desto mindre blir skillnaden i matematisk förmåga. Flickorna kommer ifatt pojkarna. Och det kan vi ju tycka är bra. Men vi ser också att skillnaden ökar i läsförmåga. I jämställda länder så är flickorna ännu mycket bättre än pojkarna än i mindre jämställda länder. Och här har jag tänkt lägga in en studie som kom bara för någon månad sedan, men jag hann inte renskriva den ordentligt. Men det är från svenska forskare Kim och Eriksson, matematiker på Mälardalens högskola och Stockholms universitet, som tillsammans med några medarbetare presenterade en studie som föreslog att det faktiskt inte är riktigt jämställdheten utan snarare attityderna i de olika samhällena. Och att det där gynnar pojkar också. I ett samhälle som har en mer jämställd attityd så blir faktiskt pojkarna bättre. Det är lite komplicerat och diskussionen pågår. Men det är inga enkla studier att göra det här och det är säkert mångfacetterade förklaringar. Så att vi ska nog vara lite försiktiga med slutsatser fortfarande ändå. Ja, det var mycket om matematik. Om vi spinner vidare på läsförmågan då, så kommer vi över till pratet. Och där sägs det ju i så många sammanhang att kvinnor pratar mer än män.
Här gjordes en studie som publicerades i Science 2007 där man hade spelat in samtal, allt som studenter sa på ett college, alltså eller unga universitetsstudenter. Och när man sammanställde det så visade det sig att det var ingen skillnad. Både de unga kvinnorna och de unga männen låg på runt 16 000 ord, så skillnaden var inte statistiskt signifikant. Så mängden prat skiljer inte i den här studien. Däremot var det en skillnad i vilka ord som används, och det har beskrivits i andra studier också. Att kvinnor tenderar att använda mer adjektiv och adverb, mer beskrivande ord, och männen använder mer substantiv och verb. Nu finns det ju en hake med det här, och det är att det är ett ganska homogent klientel. Alla var ju unga universitetsstudenter, och det kan hända att om man skulle titta i samhället som helhet så skulle det vara en större spridning, en större skillnad, kanske mellan män och kvinnor. Men så vitt jag vet så är det inte gjort någon sån studie. Jag var i kontakt med en av författarna här för några år sedan, och det hade inte hänt så mycket mera vad jag förstod. Men det finns också skillnader i tal som kanske inte är så lätta att mäta. Och det här plockade jag upp i programmet Språket för några år sedan där man diskuterade det här. Jag har inte läst själva forskningsstudien. Men det de beskrev i programmet, det var att i ett samtal på tu man hand i synnerhet så är det så att mottagaren, den som lyssnar, lever med mera i samtalet. Och som ni ser här, kvinnor har mer hummanden och bejakanden i samtalet som förstärker effekten i en dialog. Det är också så att när man formulerar sig så använder kvinnor, beskrev de i programmet, fler försiktighetsmarkörer. Man uttrycker sig inte så tvärsäkert som männen tenderade att göra, utan man lindar in det, man ska säga, lite försiktigare. Ja, då ska vi nosa lite innan vi tar en paus strax på det som kallas för sexual dimorphism, alltså skillnad mellan könen i hjärnans struktur. Och den här bilden skulle komma lite senare, så jag hoppar över den just nu. Det var den här jag skulle berätta om nu. Könsskillnader i hjärnans anatomi och i någon mån de molekyler som finns i hjärnan. Så vi tar det lite hastigt här. Det här har också varit ett ämne som har diskuterats fram och bakåt i decennier. Och en del studier hittar små skillnader, andra hittar inte. Och det man oftast har tittat på, det är nog den här strukturen mitt i hjärnan. Alltså den huvudsakliga förbindelselänken mellan de två hemisfärerna här uppe i cortex, storhjärnan. För här finns då förbindelsetrådarna mellan höger och vänster hjärnhalva. Och då har man mätt storleken här, tvärsnittsytan, och korrelerat den till hjärnans storlek och till kroppens storlek och så vidare och så vidare. Och summa summarum så är det ju väldigt små skillnader mellan könen där vi har. Det kanske finns några, men det är ju då å andra sidan väldigt svårt att veta vad de betyder. Men vad som är tydligare, det är vad till exempel den här forskaren har visat, Eileen Lüders från Schweiz tidigare, tror jag, och från Tyskland. Var i Los Angeles i många år. Nu är hon sedan en tid tillbaka på Nya Zeeland i Auckland. Och hon har då med hjärnavbildningsmetoder kollat på anatomin i mäns och kvinnors hjärnor och publicerat ett par studier om det. Och hon har bland annat funnit då att kvinnornas hjärnor har mer sådana här vindlingar i frontalloben och i gässloben. Mer väck i hjärnan, så det blir alltså en större yta, vilket skulle kunna möjligen korrelera med vissa egenskaper, oklart vilka. Här är en annan studie från henne som visar att det finns skillnader i vissa delar av hjärnan i mängden grå substans, alltså själva cellerna. Det vita, det är ju förbindelselänkarna mellan cellerna. Men vad betyder det? Ja, det är ju svårt att veta. Så vi tar och tittar på en sån studie som har tittat lite mer exakt. För det här skulle kunna tolkas i samband med vissa tester. Och här har man då gjort
en typ av intelligenstest på män och kvinnor, lika många av varje kön, och alla då är utvalda för att de har samma IQ. De är alltså lika bra allihopa på problemlösningsförmåga. Och sen gav man dem problem att lösa samtidigt som man kollade med magnetresonanskamera var i hjärnan det var aktivitet när de löste problemet. Och då visade det sig, som ni ser till vänster här, att det blev förändringar i hjärnans aktivitet på de här ställena i männens hjärna. Och ni ser att det blev ganska stora förändringar. Till höger har vi en summering av kvinnornas hjärnor. Och då ser ni att det blev förändringar på lite andra ställen i hjärnan. Och inte lika kraftiga förändringar. Men resultatet av övningen blev densamma. De hade ju bevars samma IQ. Så de löste problemet lika bra. Och där säger oss att det finns olika sätt att lösa samma problem. Olika hjärnregioner tycks vara inblandade. Med en viss skillnad då mellan män och kvinnor. Slutresultatet blir detsamma. Möjligen kan man tolka in också att de manliga hjärnorna fick en större förändring i aktiviteten. Så att det verkar som männens hjärnor fick jobba lite mer än kvinnornas hjärnor när de skulle lösa just det här problemet. Och så det sista exemplet här då på hjärnans anatomi som då går in i detalj och tittar på hur en viss molekyl kan fördelas i hjärnan hos män och kvinnor. Och det är en studie gjord av holländska forskare som fick tillgång till hjärnor från alldeles nyligen avlidna personer. Och då kunde de titta på en hormonreceptor i hypotalamus. Tänk er att ni tittar på den här personen framifrån. Och så lyfter ni bort ansiktet och tittar rakt in i hjärnan. Då är det här mittlinjen i hjärnan. Och det här är då ena halvan så att säga. Och det är en liten region som är bara någon centimeter bred som är uppförstorad. Nämligen hypotalamus som står för mycket av hormonreglerade beteenden. Och här ser vi då att just den här hormonreceptorn, en östrogenreceptor, den finns då mera av på vissa ställen än på andra. Mörkare färg anger högre mängd. Och det intressanta är att se att det är skillnader mellan männens hjärnor i den övre panelen här gentemot kvinnornas hjärnor i den undre delen. Och på en del ställen så är det så att kvinnorna har högre nivåer, till exempel i den här delen av hypotalamus. Men på andra ställen, till exempel här uppe, då har männen högre nivå av den här östrogenreceptorn. Och östrogen förknippar vi ju många gånger med kvinnliga förmågor. Men vi ser ju här väldigt tydligt att det finns östrogenreceptorer även i männens hjärnor. Och på vissa ställen då i högre nivåer än i kvinnornas hjärnor. Och återigen så är det så att vi vet inte exakt vad det här betyder. Men man kan ju vända på frågeställningen och säga, det vore ju väldigt konstigt om det här inte betydde någonting alls när det gäller beteenden och skillnader mellan män och kvinnor. Ja, innan vi tar pausen då ska jag nämna en studie som har fått mycket uppmärksamhet också. Det är 4 år sedan snart som Else-Line Högtsema i Nederländerna publicerade den här studien i Nature Neuroscience. De hade då undersökt kvinnor longitudinellt, alltså under en tidsperiod. Och en del av de här kvinnorna fick, det var unga kvinnor, en del av dem fick barn under den här perioden. Och då kunde forskarna undersöka hjärnans anatomi före och efter graviditeten. Och fann då tydliga skillnader. Det var faktiskt så att om de fick en bild med två bilder med några års mellanrum på samma kvinnas hjärna, så kunde de med väldigt hög precision säga om den här kvinnan under den perioden hade haft en graviditet. Enbart genom att titta på hjärnan och hur den hade förändrats. Och det här är ju väldigt spännande. Det är inte så konstigt egentligen att hjärnan förändras en smula, för att det behövs ju andra beteenden när man blir förälder. Men vi väntar ju förstås på att det här ska upprepas av andra forskare. En annan intressant fråga är ju hur länge de här förändringarna kvarstår. De gjorde en del funktionella tester av minnesförmåga. Och forskarna kunde inte se att kvinnorna fick någon förändrad minnesförmåga på grund av graviditeten. Så det hade inte med det att göra. Utan man spekulerar kring att det har snarare om omvårdnadsbeteenden och sociala beteenden att göra.
Och vi väntar naturligtvis på att det ska göras en motsvarande studie på papporna för att se om deras hjärnor har förändrats. Det lär vara på gång. Ja hörni, ska vi ta en 5 minuters bensträckare så kör vi en kvart till ungefär 15-20 minuter och sen har vi lite frågestund efter det. Så 5 minuters paus. Ja, har folk sträckt färdigt på benen? Vi säger åt dem att sätta sig. Lugnet är återvunnet här. Ja, då kör vi vidare. Ja, då tänkte jag ha ett litet bildsvep
i evolutionen kan man väl säga, och titta just på det här med könsdimorfism, alltså skillnader mellan könen, och det handlar då i huvudsak om anatomi, kroppsstorlek. Ni känner väl igen en hel del av de här exemplen från tv-program, hur spindlar till exempel kan ha enorm skillnad mellan hona och hanne. Här är det honan som är störst. När det gäller fåglar så är det ju ibland så att hannen har en, rätt ofta så, i de flesta fall, att hannen har en spektakulär grann fjäderdräkt, medan honan som står för mera av ruvandet måste vara mer diskret. En extrem variant är ju den här berömda marulken, där hannen suger sig fast på honan, alltså en hanne, det här lilla krypet här nere, biter sig fast i honan och lyfter med henne. Och hannens enda roll som en fastsittande parasit är att producera spermier som kan befrukta honans ägg. Mest extrema bland fåglarna är exempelvis den här påfågeln som rister med sin enorma fjäderdräkt. De här honorna, mer diskreta, tycks vara totalt ointresserade emellertid av den här hannen. Och nere till höger så har vi fiskar där hannen är mycket pråligare än honan. Fast i andra fiskarter så är det ingen skillnad alls. Och på fåglar kan det också vara så. Det är väldigt svårt för oss människor att se en skillnad på de här, på herr och fru härmfågel. Och likaså de här, vad de nu kan heta på svenska, lovebird är ett underbart namn. Men herr och fru lovebird är ju väldigt svåra att se skillnad på för ett mänskligt öga. Och de här ödlorna får vi väl vara tacksamma för att de själva lyckas hålla reda på vem som är vem. Men vad är det då som gör att det inte är några problem för djuren när de anatomiskt är så lika? Jo, det kan ju vara så att de har olika ljud för sig som signalerar vem som är hanne och vem som är hona. Feromoner, alltså kemiska molekyler, doftsignaler som skickas ut, talar om vem som är hanne och hona. Eller beteenderepertoaren i största allmänhet. Men det som är intressantast för oss i det här sammanhanget är ju våra närmaste släktingar. Och när vi tittar på orangutanger så är det i alla fall för de äldre en rejäl skillnad mellan hanne och hona. Hannen har ju de här enorma kindpåsarna här, medan honan inte har det och är betydligt mindre. Och även för gorilla så är det ju rejäl skillnad mellan hanne och hona. Det här är en silverback, en riktig alfahanne verkar det som. Däremot så är det inte lika stor skillnad när det gäller våra närmaste släktingar. Herr och fru bonobo till vänster där och han och hona av vanlig schimpans till höger. Viss skillnad men inte särskilt i ögonfallande när vi tittar rent anatomiskt. Och när det gäller storleken så är det inte så stor skillnad mellan homo sapiens, hanne och hona heller. Och det här har jämförts systematiskt, särskilt med tanke på reproduktion mellan de här arterna av människoapor. Och mycket information är samlad i de här diagrammen där den här cirkeln i grått anger kroppsstorleken för hanne respektive hona av var och en av de här fem arterna. De öppna ringarna anger testikelstorlek. Ringarna med prick är bröststorlek. Den här pilen är hannens genitalier och det här är honans genitalier. De skiljer inte så mycket. Men vi ser ju här till att börja med då, kroppsstorleken. Att för gorilla så är det ju rejäl skillnad mellan hanne och hona. Och faktum är ju att människan då och schimpanserna har minst skillnad mellan hanne och hona i kroppsstorlek. Det andra man försökt utläsa här det är om det finns någon korrelation med sexualbeteenden. Och vi ser här då att vår art har den största penisen i förhållande till kroppsstorleken. Och honorna har de största brösten i förhållande till kroppsstorleken av de här. Möjligen kan schimpansen konkurrera om det. Så det är en rad skillnader. Både kroppsstorleken, penis och testiklar och bröst som skiljer mellan arterna. Alltså proportionerna skiljer. Och det här kan då korrelera med parningsbeteenden. Där en gorillahanne har ett harem
och därför inte behöver ha så stor penis och så stora testiklar. Han befruktar honorna ändå, för han regerar med sin kroppsmassa. Men schimpanserna som parar sig, där hannarna och honorna parar sig med många andra av det motsatta könet, där får testiklarna ligga i. Då är de stora och producerar mycket spermier, så att spermierna kan konkurrera med varandra inne i honorna. Men det är lite mer komplicerat än så, men jag ska inte gå in i detalj på det. Vi ska notera en annan intressant sak här. Det är om vi tittar på fostrets huvudstorlek alldeles innan det ska födas och jämför de olika arterna av människoapor, så ser ni att i en orangutang så är det gott om plats för barnets huvud på vägen ut. Det är inga som helst problem. Barnet slinker ut hur lätt som helst, och likaså hos schimpansen och gorillan. Men hos vår art, då är det tajt. Fostrets huvud kommer nätt och jämnt ut. Det är till och med så att det måste roteras ut genom födelsekanalen här. Så för ingång och utlopp är orienterad åt lite olika håll. Så våra foster roterar ut när de föds. Och människans födelsekanal har krympt ihop, anser man i huvudsak på vår upprätta gång som trycker ihop bäckenet. Och samtidigt så vill ju fostret vara så stort som möjligt innan det ska födas. Så det vill ju ha så stor hjärna som möjligt. Och det blir ju en kamp då mellan huvudet, som fostrets huvud som vill vara så stort som möjligt, och födelsekanalen som kläms ihop av vår upprätta gång. Och det här får en tragisk konsekvens, och det är att vår art har den största barnadödligheten och mödradödligheten i samband med förlossning av alla de här arterna i samhällen som inte har modern sjukvård naturligtvis. Så att vi betalar ett pris för att ha upprätt gång och för att få foster som är så färdiggångna som möjligt. Det är en svår kompromiss i denna maktkamp. Ja, apropå det här med penisstorleken, det publicerades en studie här om året om det, och den har fått otroligt många klick, en av de mest klickade studierna i den här tidskriften. Och det här är också någonting som skämtas mycket om naturligtvis. Här är en sketch från Seinfeld som finns på YouTube om någon vill kolla på den. Och den här studien kom fram till att det är en ganska liten variation i penisstorleken, både för avslappnad och för erigerad penis, både när det gäller längden och omkretsen. Så det är ganska liten standardavvikelse kan man säga här. Och det är väldigt liten andel i befolkningen som avviker särskilt mycket från det här. Så att en tröst för de flesta är väl att de är ganska normala. Ja, en annan lite kuriös historia när det gäller det här med penisens utseende i vår art. Det är att människans penis är väldigt slät jämfört med andra arter av primater, schimpans och makak och även med mus här. Och när man då tittar på den hormonreceptor som styr det här, så visar det sig att vår människans penis har nog också varit taggig som hos de här andra arterna. Men den här genen hos människan, den har förlorat, visas av minustecken här, förlorat en komponent som gör att de här taggarna på penis bildas. Och lustigt nog så hänger det här ihop också med om man har morrhår eller mustasch. Det har de här andra arterna, alltså långa morrhår. Medan Homo sapiens hannar saknar de här morrhåren. Så det innebär att penisen är slät, och det kan man åstadkomma i andra primater genom att kastrera dem. Om det här hormonet inte får verka, ja, då förlorar penisen sina taggar och blir slät och len. Och forskarna kommenterade sin studie så här, att människopar över hela världen kan vara tacksamma för att det är just den här lilla snutten DNA som styr uppkomsten av taggar på penis, att den förlorades. För det innebär ju att det är möjligt att ha sex oftare för vår art förmodligen än vad det skulle vara möjligt om
penisen hade kvar sina taggar. Så här hemskt kan penisen se ut hos en Galago. Och det här är ju dels för att ge en mekanisk stimulering av vaginan som kan inducera ovulation i vissa arter i alla fall. Och den kan också raka bort spermier från andra hannar som har befruktat eller parat sig med den här honan. Här ser vi också taggar på penisen på en katt. Så det finns hos flera arter. Men just vår art har förlorat det här. Ja, så tänkte jag då nämna några andra studier som handlar om beteenden. Som är lite lustiga. Jag ska skicka ut en liten varning från början. Det här är ju inte upprepade studier. Så att det kan finnas hakar i dem. Och så är de gjorda i USA. Så det kan vara skillnader jämfört med andra länder. Så man ska vara lite försiktig med tolkningarna. Men här hade man då rekryterat män och kvinnor som var kompisar med varandra. En man och en kvinna som var kompisar och inte någonting mer än det. Innan de fick ingå i studien så skulle de lova skriftligt att vad de än avslöjade när de fick frågor i studien så skulle det här inte påverka deras kamratrelation framöver. Så då genomförde man studien och sammanställde den. Och då visade det sig när man ställde frågor att de här männen som ingick i studien, de var faktiskt ganska attraherade av sina kvinnliga kompisar. Mer än det omvända, säger punkten 1 här. Det är en hel enhetsskillnad här på den här skattningsskalan. Nästan 5 mot nästan 4. Männen var mer attraherade av kvinnorna än tvärtom. Männen överskattade graden av attraktion som de trodde sig utöva på kvinnorna. Så de upplevde sig vara mer attraktiva för kvinnorna än vad kvinnorna tyckte. Kvinnorna å andra sidan, de underskattade hur attraktiva de var för männen. Så här fanns det tre typer av könsskillnader i interaktionen. Men som sagt, vi vet inte om det här är så i andra länder. Men slutsatsen som det skojades om då på en del webbplatser är att det är nog väldigt svårt för män och kvinnor att vara bara vänner. Och det är svårare för männen än för kvinnorna att låta det stanna vid ren vänskap. Och det här var ju temat för en film som ni kanske har sett, When Harry Met Sally, med Meg Ryan och Billy Crystal, som träffas mer eller mindre av en slump och är kompisar och är ganska omaka, men på något sätt så utvecklas en relation mellan dem ändå, men det går åt skogen. Det här är ju den berömda scenen, den finns på YouTube, när Meg Ryan visar hur enkelt det är att fejka en orgasm. Hon gör det vid sittande matbord här på en restaurang. En lustig scen. Ja, en annan ojämnhet i relation mellan män och kvinnor. Jag ska säga, alla de här studierna är gjorda på heterosexuella. Här har män fått i uppdrag att göra en datorövning där de ska interagera med en annan person. Och om den andra personen har ett kvinnonamn, så utan att de träffar kvinnan så blir de nervösa och presterar sämre. På y-axeln i diagrammet så kan vi säga att vi har strulfaktor. När männen får veta att de interagerar med en kvinna, en kvinnlig observatör, då strular det mera för dem och de presterar sämre. Kvinnorna däremot, det spelar ingen roll om de får reda på att de ska interagera med en namn eller man eller en person som har ett mansnamn. Så männen är känsligare i den här situationen. Och en tredje sån här studie som är lite lustig och som har diskuterats en del på webben, det är att män och kvinnor resonerar olika när de ska ange partnerpreferens. Det här är ett test i speed dating som går till så att män och kvinnor, det var ett 20-tal av vardera i den här studien, får under en kväll sitta ner och prata under ungefär 5 minuter, 3 till 7 minuter. Med någon av det motsatta könet, återigen heterosexuella personer. Och sen när de har gått igenom hela batteriet av personer så får de ange vilka de helst skulle vilja träffa igen. För att se om det här möjligen skulle kunna reda till en relation så småningom. Och då visar det sig att männen tenderar att välja kvinnor att träffa
igen utifrån deras attraktionskraft, alltså hur deras utseende, hur fysiskt attraktiva de är. Männen väljer kvinnor som de upplever väldigt attraktiva. Kvinnorna däremot, de väljer män att träffa igen som liksom mera matchar deras egen grad av attraktivitet. De gör ett mer realistiskt val, så att säga. Männen siktar högt och vill träffa de som är de mest attraktiva. Kvinnorna väljer de män som matchar deras egen grad av attraktivitet. Hur man nu mätte det, jag vet inte exakt hur det gick till. Men det innebär i alla fall att i båda fallen, både för männens och kvinnornas val, så blir det på sätt och vis kvinnans grad av attraktivitet som styr. Männen väljer kvinnor utifrån hur attraktiva kvinnorna är. Kvinnorna väljer män som matchar deras egen attraktivitet. Alltså blir det i båda fallen kvinnornas grad av attraktionskraft som styr. Ja, återigen, jag känner inte till att den här studien är upprepad, så att jag vet inte hur generellt det här är och om det gäller i olika kulturer. Så att det finns ju en del frågetecken som gör att vi ska vara försiktiga. Ja, avslutningsvis då, några ord om kön som inte fungerar i det här stelbenta binära komplexet som vi har. Här är en berömd person som genomgick könsbyte, Ben Barres, som var kvinna de första 20 åren drygt av sitt liv och sen bytte kön till man. Och han var mycket framstående forskare inom neurobiologi, gick ur tiden här om året på grund av en pankreascancer. Han har berättat då lite anekdotiskt om sina personliga erfarenheter när han fick hormonbehandling med testosteron för att byta kön från kvinna till man. Och han har också berättat om hur han i vissa situationer när han var kvinna ifrågasattes. Till exempel när han presterade väldigt bra på ett matematiktest, så misstänkte läraren att han skulle ha fått hjälp från sin bror för att han var kvinna. Alltså fruktansvärd diskriminering. Men han berättade alltså då när han fick den här hormonbehandlingen så blev han inte lika benägen att falla i gråt. Han fick bättre förmåga att orientera sig. Men det hände fortfarande att han körde vilse med bilen om han var på ett nytt ställe. Men en tydlig skillnad som han märkte var att när han hade blivit man och fått testosteronbehandling, då var han inte lika benägen att fråga om vägen som han var när han var kvinna. Ja, det här är anekdotiskt förstås då, eftersom det är en enda person. Men det stämmer rätt väl med en del andra observationer om att personer som byter kön och får hormonbehandlingar får också skillnader i sådana här egenskaper. Det kan ju i och för sig då vara självuppfyllande förväntningar, men det kan också vara en direkt effekt av hormonbehandlingen. Ja, jag tänkte avsluta med några ord om manlig och kvinnlig homosexualitet. Och det som har beforskats mest är den manliga homosexualiteten. Och till att börja med så är det så att män tenderar mer att vara antingen hetero eller homosexuella. De har den här bimodala spridningen, brukar man säga. Medan det är mer flytande för kvinnor. Det är fler kvinnor som är bisexuella. Det är också så att kvinnor oftare ändrar partnerpreferens under livets gång. Kan alltså ha heterosexuell partnerpreferens tidigare i livet för att senare i livet föredra en kvinnlig partner. Men det där är alltså inte studerat ännu lika noggrant som den manliga homosexualiteten när det gäller genetik. Men till och med ska vi konstatera att manlig sexuell orientering är både multifaktoriell, det vill säga det är både gener och miljöfaktorer. Alltså inte nödvändigtvis social miljö, det kan ju vara slumpfaktorer under fosterutvecklingen. Men det är i alla fall inte, det är även icke-genetiska faktorer. Och de gener som är många som är inblandade är många, det är en polygen egenskap. Men att det inte är strikt genetiskt, det framgår ju väldigt tydligt av att monozygota tvillingar, alltså enäggstvillingar, har inte perfekt korrelation när det gäller homosexualitet. Om ena tvillingen är gay så är det fortfarande bara 20-50% chans att den andra blir gay.
Så generna kan alltså bara bidra med en del av detta. Genetiken för kvinnlig sexuell preferens eller partnerpreferens, den genetiken är mindre framträdande, och det är väl det som har gjort den svårare att studera, antar jag. Men då har evolutionsbiologer hamnat i ett dilemma här. Om det nu är så att manlig homosexualitet är väldigt vanlig, vilket vi vet att den är, flera procent visar ju undersökningar, då borde det vara så att eftersom de homosexuella männen i genomsnitt får färre avkommor än heterosexuella män, om det då är en genetisk komponent i det där, då borde ju de här generna så småningom spädas ut och bli färre och färre, eftersom det blir färre avkommor från de homosexuella männen. Men ändå så verkar homosexualiteten vara konstant över tid. Så vad är det som upprätthåller detta? Jo, då kom det en studie för 15 år sedan här av italienska forskare som föreslog att det finns gener på X-kromosomen som å ena sidan ökar sannolikheten för att mannen som bär den X-kromosomen blir homosexuell. Men när den X-kromosomen är i en kvinna så får hon å andra sidan fler barn i genomsnitt. Och det där kommer fram till genom att studera mödrar och mostrar till homosexuella män. Och det visade sig att mödrarna och mostrarna som då hade den här X-kromosomen, de tenderade att få något fler avkomlingar. Och på det sättet så får man en balans i befolkningen, ett balanserat urval. Så i vissa fall så ger alltså de här generna, vilka det nu är, det vet vi inte, men de här generna på X-kromosomen, i vissa fall ger de färre avkommor, i andra fall så ger de fler, och då upprätthålls balansen. Och det här bekräftades i en uppföljning av den här studien, så att det här är replikerat. Sen gick man vidare och tittade på de här mödrarnas och mostrarnas egenskaper och kom fram till att det var vissa personlighetsdrag hos dem, men man visade inte att det där hade med X-kromosomen att göra, så att där brast den studien, och här blev det väldigt livlig debatt. Så en del av den här replikväxlingen finns i de här länkarna för den som är intresserad av att titta närmare på detta. Så just den delen ska man väl tolka med en stor nypa försiktighet. Ja, låt mig avrunda då med några litteraturtips. Det har ju skrivits väldigt mycket böcker om detta, och det är väl kanske ett tecken på att det här fältet ännu är ganska jungfruligt när det gäller forskningen. Det är svår forskning, det är svårt att dra säkra slutsatser. Det är komplicerade problem som säkert påverkas av många olika faktorer. Och då blir det ofta så att det skrivs många böcker snarare än en massa vetenskapliga originalstudier. Och här är en del av den rika litteraturen som kommer fram till ganska olika slutsatser. Några av de allra färskaste ska jag nämna. Den här har fått en hel del beröm. Angela Saini i, jag tror hon är i Storbritannien, har skrivit den här How Science Got Women Wrong. På svenska kom den här för 2 år sedan av Marcus Heilig, som är professor på Linköpings universitet och en av världens främsta forskare i sitt fält inom psykiatri. Han skrev den här boken efter diskussioner han hade haft med sina döttrar. Och han beskriver en hel del om hjärnans funktioner, men också om skillnader mellan män och kvinnor, pojkar och flickor. Och så den här boken, The Gendered Brain av Gina Rippon i Storbritannien. Just det, den förra kvinnan jag nämnde är nog i USA. Den här författaren är från Storbritannien. Och den har också fått flera positiva reviewer, men också några negativa som pekar ut det som jag antydde i början, nämligen att när forskare då kritiserar väldigt kraftfullt den forskning som görs, så tar de inte ens upp sådan forskning som är välgjord och finner könsskillnader. Och det tar bland annat den här Larry Cahill i Los Angeles-området upp i sin kritik. Så det här verkar alltså som att vissa författare förtiger vissa studier som påvisar könsskillnader i hjärnan. Ja, ska vi ta snabbt och se om vi hittar några svar på de frågorna jag ställde i början. Har kvinnor bättre simultankapacitet? Nej, troligen inte utifrån de färskaste studierna som är gjorda på det där. Utan det handlar om situationer och hur mycket man engagerar sig. Är män bättre på matematik? Knappast. Det beror på vilken matematisk förmåga det handlar om.
Så för den förkrossande majoriteten av män och kvinnor så är det ingen större skillnad om vi tittar på genomsnittet mellan de grupperna. Har kvinnor bättre språkliga förmågor? Ja, i ett par avseenden. Pratar kvinnor mer än män? Ja, här är underlaget väldigt knapert. Men det lilla som är gjort såg ingen uppenbar skillnad med de begränsningar som den studien hade. Har män bättre lokalsinne eller i ett vidare perspektiv och bättre tredimensionella förmågor? Ja, det är väl en av de mest reproducerade observationerna man har när det gäller könsskillnader. Men det finns förstås en individuell variation, helt klart, bland båda könen. Och sen är det en annan fråga förstås hur mycket av de här skillnaderna man ser som har med genetiken att göra och hur mycket som är socialt och hur de där samspelar med varandra. Så take home message igen. Det är genomsnittliga värden vi pratar om i de här studierna. Variationen inom vardera könet kan vara väldigt stor i förhållande till det här snittet. Och ibland så hittar vi inga skillnader när vi trodde det fanns och ibland så finns det skillnader där vi trodde att det inte fanns. Vi har sett exempel på båda. Skillnader och likheter i förmågorna är en kombination av genetik och social påverkan. Och jag skulle ha lagt till här slumpfaktorer när det handlar om fosterutvecklingen. För där kan det ju uppstå nya mutationer. Så slumphändelser kan vara genetiska faktiskt. Eller helt och hållet hur cellerna råkar vandra när hjärnan anläggs. Och jag tycker nog att det är bra att känna till hur stor andel som kan vara genetiskt och hur stor andel som inte är det. Och oavsett vilket så kan ju kunskapen göra det lättare för oss att veta hur vi ska gå tillväga om det är någonting vi vill ändra på. Om vi förstår hur det går till och hur det uppkommer, ja då kan vi ju lättare påverka det. Dessutom så är det ju så att i det här forskningsfältet så görs det väldigt mycket forskning som verkligen förtjänar att granskas med lupp. Så man inte drar förhastade slutsatser. Så det är, jag brukar säga att det är väldigt bra övningsobjekt att titta i den här litteraturen och se hur experimenten har gjorts. Så att man inte överdriver tolkningarna. Det är, här stimulerar verkligen det kritiska tänkandet. Ja, därmed så tackar jag för mig och för att ni har lyssnat. Om det är några frågor så har vi ju, ja, nu blev det inte så många minuter kvar som jag hade hoppats, men några frågor kanske vi hinner med. Och ni är också förstås välkomna att mejla till mig om ni har ytterligare frågor. Jag vill prova lite kort då. Jag som pratar heter Anders och kommer från Humanisten Örebro. Jag tänkte jag skulle göra som så att om det är någon som har en fråga så läser jag upp den för Dan. Och sen så tänker jag hålla ett öga på Daniel också som kollar ifall att det kommer in frågor ifrån nätet också. De som har lyssnat online. Så nu tror jag att Dan Larhammar vill gå hem om några minuter. Men vifta gärna om det så att ni... Jag har gått om tid, så tänk inte på mig. Så, vad bra. Ja, varsågod. Finns PowerPointen och de källor som du har refererat till tillgängliga på internet att ladda hem? Ja, PDF:en är upplagd. Jag har gjort några små justeringar sedan jag skickade den till Nina här i förmiddags. Så jag ska göra en ny PDF, så finns alla länkarna med där. Då måste vi kolla med Nina hur vi får kontakt. Ja, men den PDF som ligger uppe, eller ska ligga uppe nu, den innehåller i stort sett alla bilderna som jag har visat. Ja, var? Det är väl en fråga vi tar med ABF tror jag va? Ah, det kommer en länk på YouTube-filmen. Utmärkt. Hade du... Hakims studie, vad heter den, förlåt mig? The Male Sexual Deficits, den bedömde du inte vara trovärdig eller? Ja. Och varför inte? Alltså vilken studie var det? Hakim, The Male Sexual Deficits som det blev kontroverser om i Storbritannien för några år sedan.
Men det var ingen som jag nämnde nu, va? Då... du tog inte med den. Där var det en anledning bakom det? Jaha, nej. Det finns många studier. Alltså jag har krympt ner det här från ett material på 6-7 timmar med litteratur. Så, men jag kommer inte ihåg på rak arm just den studien, så jag kan tyvärr inte kommentera den. Men att jag har uteslutit vissa studier betyder inte att de är ointressanta eller fel. Har vi koll på nätet? Ja. Ja, jag skickar över micken. Yes, det har kommit en fråga och en kommentar från Karin här som skriver, jag läser innantill. Stort tack för en intressant föreläsning och tack för att ni sänder det på webben. Rakt, tydligt och samtidigt respektfullt presenterat. Hon delar upp sin fråga. Du pratade om en studie där man skickat ansökningar till universitetet från personer med mansnamn och kvinnonamn där kvinnorna diskriminerades. Jag kom då att tänka på den här studien från Umeå universitet tidigare i år, Madison och Fahlman 2020, om hur kvinnliga och manliga nyutnämnda professorers meriter skilde sig från åren 2009-2014. Jag gissar att du känner till den. Har du några tankar om detta? Jag är ledsen. Jag har inte läst den studien så pass noggrant att jag kan kommentera den och metodologin där. Tyvärr. Vi spanar ut, får vi se. Ja, varsågod. Skillnaderna mellan mäns och kvinnors intelligens, där har man sagt att det är distributionen och inte genomsnittet som skiljer. Kan du kommentera det? Ja, för det är väl så att IQ-tester är ju gjorda för att inte ge någon könsskillnad. Men däremot så finns det ju en variation i spridningen. Jag vet inte exakt hur den går till, men det här är också någonting som man har observerat för olika etniska grupper. Och detta har ju varit livlig debatt kring, där det som då har beskrivits i amerikanska studier som raser, vad det nu är värt, alltså det går ju inte att sortera in mänskligheten så, men där man har sett en större spridning i vissa kategorier än i andra, och även skillnader i genomsnitten där också. Men det här är ju, som vi alla förstår, extremt kontroversiellt, och särskilt om man ger sig in på att diskutera orsakerna kring det, så som gjordes i The Bell Curve. Men när det gäller, för att återgå till frågan då, när det gäller spridningen mellan män och kvinnor, så är ju spridningen större för män. Och man har ju spekulerat mycket kring vad det där skulle kunna bero på. Så en tanke som var rätt populär för ett antal år sedan, jag vet faktiskt inte om den är livskraftig fortfarande, men det är att män har ju bara en X-kromosom. Y-kromosomen bidrar inte med så mycket, det finns bara några få gener på den. Så det är mest X-kromosomen det handlar om. Medan kvinnor har två X-kromosomer. Och männen kan då riskera att få en X-kromosom som har vissa defekta gener. Hos kvinnor gör inte det någonting, för då går den andra X-kromosomen in och räddar. Och då var tanken att då löper männen en större risk att få bristande funktioner i vissa avseenden. Och det låter ju väldigt rimligt och logiskt från en genetisk synvinkel att det skulle kunna vara så, eftersom vi har bara en X-kromosom hos män. Så det skulle kunna bidra i alla fall till att förklara den större spridningen i IQ och andra förmågor också hos män jämfört med kvinnor. Nu tittar jag på Daniel innan jag tittar ut. Då har ni sista chansen nu i publiken. Ja, vi har en till. På tal om kontroverser, jag tror att Annika Strandhall och Malin som har uttryckt på något av den angående Hur ser forskningsläget ut när det gäller sexualdrift? Apropå en diskussion mellan politikerna Annika Strandhäll och Hanif Bali, där de påstod i ena lägret att det inte finns någon skillnad och det andra att män har en starkare drift.
Ja, jag törs inte svara på exakt var forskningsfronten står där. Men man vet ju sedan många år att sexualbeteendena varierar. Nu beror ju det där på många olika faktorer. Människan beskrivs ju som en art som är seriemonogam. Alltså de allra flesta har en partner i taget under ganska lång period. Men icke desto mindre så är det då under den perioden olika faser i det här förloppet. Man brukar skilja tre olika faser med den akuta fasen och sen en intermediär fas och sen den varaktiga fasen som handlar mera om relationer och kanske mindre om sexualdrift. Och det varierar säkert beroende på vilken fas parrelationen befinner sig i. Det där har man för övrigt sett också i när det gäller synen på svartsjuka. Där man kan vara mer eller mindre svartsjuk beroende på om det är sexuella snedsteg och beroende på om det är tidigt eller sent i en sån här relation. Men totalt sett så jag tror nog ändå att det mesta av litteraturen säger att män har en starkare sexualdrift än kvinnor, alltså vill oftare ha sex än kvinnor i genomsnitt. Med stor respekt för den individuella variationen. Sexual economics, kan man prata om det här? På vilket sätt då menar du? Att det kostar mer för en kvinna. Ja, just det. Det är ju det evolutionära perspektivet på det. Men det där har ju lite grann satts ur spel. Sedan vi har en större kunskap om när ägglossningar sker. Och dessutom kan styra med preventivmedel. Ännu så länge bara på den kvinnliga sidan. Vi väntar ju ivrigt på preventivmedel för män. Men det är ju så kort tidsperiod. Det är ju bara de sista 50-60 åren som vi haft de insikterna, eller den möjligheten fullt ut. Nästan fullt ut i alla fall. Så det har ju inte påverkat drifterna. Men det påverkar hur vi kan hantera drifterna. Då vill jag tacka er för att ni kom och lyssnade på våran vetenskapsserie och stort tack till Dan Larhammar för din tid.